Fan vad lätt tro det. Ja, jag vet. Jag tänkte ta sönder, men jag vill inte. Säg hej, André. Nej! Ah, en guard. Hej, fan! Jag misslyckades. Är lampan på? Ja, jag fick inte ögonen. Varför den på? Får inte då. Higher! Jag hatar det sån här röd prick där bara för att typ den ska, alltså, man ser att det filmar. Mm. Det är det du för. Jag måste säga när jag bara... Jag är ett lat människa. Du? Ja, ja. Fan, svart du vart de fingrarna. Jävla neger. Hur rör? Det här visar din högra hand. Högra. Har du fel på höger och vänster eller? Han är var ju höger för någonting. Vad är höger för någonting? Vad sa du att det var? Hatt. Vad sa du att det var? Du är inte min. Säg vad du sa att jag var. Du är inte min hattifnatt längre. Vem? Du. Vad bra. Du kallar mig så där. Jag har inte sagt någonting. Nej. Okej, du får vara min hattifnatt om du vill. Här, André.